Hejsan allihopa! Yeah! Hejsan allihopa! Välkommen till en ny video! Och i den... Hey. Ja, vi är här med Lukas! Vänta, vänta... Oh, nej! Nej! Okej, okay, så, vi är tillbaka. Ursäkta för det där lilla avbrottet. Men vi är här med pratstunden. Yay! Yeah. Vi är här med lite little talks. With some Steve. Yeah. Lägga... Nej, din kammal lagar inte. Så, vi kan väl börja då. Vad ska vi snacka om? Jag vill hålla lite i dig. Din gubbe. Nej, okej. Okay. Vad ska vi snacka om? Jag vet inte. Det blir Va? Det blir jag gjort. Ja. Vi kan snacka om vår nya kanal. Ja, vi funderar på, vi snackade här lite innan videon. Vi ville typ göra en ny YouTube-kanal. Då vi liksom bara gör små filmer och så. Ja, roliga filmer och så. Funka! Pranks och sånt. Pranks och vi skrämmer. Vi gör pranks och så då. Typ. Så... Nu syns inte ditt ansikte i kameran. Där kommer fett. Där kommer bli så fett. Och så har skolan börjat. Och om du inte har kollat våra förra video. Eller förra. Så har vi gjort en skoluppdatering på HL Gamers. Eller hur? Duck face. I'm gonna slow motion that. I'm gonna stop. Men du vet vad vi måste lägga ut. Vadå? Du vet inte. Jag är inte säker på att du hörs nu så bra. Prata lite högre. Du vet din roliga. Vilken roliga? Den vi gjorde idag. Tandkräm! Dina tänder är helt gula! Det är inga problem längre med den nya Colgate-tandkrämen. Den är så bra! Det måste vara så kända som vi alla har med i reklamfilmer. Ni måste prenumerera också! För nu är skolstartsuppdateringen! Och här kommer trailern. Hejsan allihop! Snart börjar skolan igen. Vissa känner sig lite tradiga, ledsna. Men vissa känner sig glada. Men om ni tycker det är tradigt, jobbigt med läxan eller så, så är det lugnt nu med HL Gamers, HL Moms nya skoluppdatering. För nu är det så här. Om du är deprimerad eller så efter skolan kan du bara komma hem, sitta ner, mysa och titta på ännu en gameplay av HL Gamers. Med antingen mig eller Lukas. Om ni har tur så är det båda. Så blir det antingen pratstunden eller några gameplays och så. Vi ska ju handla vid nya spel och så till YouTube-kanalen nu när den kommer igång. Så det kommer ju bli succé. Så det. Hoppas ni bara så hoppas ni jollar och tillbaka till pratstunden. Det var den trailern där, den var så grym. Frågan är... Vi måste lägga ut tandkrämsreklamen. Ja, men då måste Nelly först mejla den. Jag vet inte om hon är onnit på den. Hallå tjejer. Subscribe. Och vi har varit med i en tävling i en annan kanal. Ja. Mm. Som man vinner oss ett skepp på. Så vi hoppas att vi vinner, ja.
Det står kanske, det kan faktiskt finnas en chans på att vi vinner, men det är ju så man brukar aldrig göra det. Men vi får se vad som händer i framtiden, för vi får svar om några veckor. Efter några skolveckor. Du, Lukas? Ja? Jag räknade, och imorgon, om man räknar med tisdag, så är det 53 dagar kvar till Skyland's Trap din släpps. Ja. 53. Det är helt sanslöst. Ska vi göra några gameplays i det kanske? Ja, varför inte skylanda med varandra? Ja, då måste vi ju lägga ut. För när vi skylandahantar första gången så hade vi ju ingen... inte YouTube. Och nu när vi skylandahantning är så var det att vi två var på Mediamart och sånt tillsammans och köpte Skylanders. Vi hittade inga bra Skylanders just den dagen, så det blev inget. Klart vi gjorde! Ja, vi köpte varsin stinkbomb såklart. Det var helt enkelt. Vi har den upplagd också. Mm. Om du tittar ganska långt ner. En av våra första videos är det unboxing. När Lukas så är helt galen. För stinkbomb är hans favorit i Swap Force. Du är bäst. Vem är din nya favorit? Du har ingen ny favorit i Trap Team. Vad fan? Nej, det är... det är lite konstigt. Mm. Så du har ingen... prata lite högre. Det avbröts! Get some more. We're gonna take some small. No, it's awesome. And now he's raining. But what the gonna happen when we do that? Yeah. Be back. Yeah. Men samtalet. Så. Vad är din favorit i Trap Team då? Va? Alltså ingen kommer att få svar på det från Trap Team kommer ut. Varför inte? Jag vill hålla lite hemligt. Ja. Min favorit villen. Om jag ska vara helt ärlig så jag vet inte vem som är min favorit. Min favoritvillen av dem som har sett gameplays och sånt är Wolfgang. Ja. Chompy Mage, defeated. Och vad är det mer? Painada finns till exempel. Gulper. Sheep Creep. Det är dem. Och Skylander som jag också älskar. Wildfire. Gear Shift, Jawbreaker, Snapshot och Food Fight, Chopper, Wallop. Det är många som jag gillar. Alltså jag vet inte. Nej, det är svårt att vara. Nu lagar din kamera igen. Men det får nog bli slutet på pratstunden idag. Det har varit långt här nu. Så prenumerera fortfarande på kanalen, så ses vi senare. Hej då! Säg hej då och gör din klassiker. Hej då! Don't forget to subscribe!